det är flera än en i varje fall, för annars skulle den vara rätt så svettig just nu. Varför är den här skjortan så bra? Ja, jag trivs med den modellen och den skjortan, och så jag köpte några stycken. De har kostat skjortan faktiskt. De var dyra alltså? Sammantaget blev det ju det, men kanske inte var det en för sig. Men man får ha ett par stycken för att det ska räcka hela valrörelsen. Nu har vi kamlat upp ärmarna i den här valrörelsen, och de kamlar vi ner först på valkvällen. Men är det något särskilt märke som om våra tittare kanske vill ha en likadan? Ja, vi ska tipsa dig efteråt. Och kommer vi att få se den här skjortan genom hela valrörelsen? Det kan hända. Det blir ju spännande nu att få tittarna leta efter detta.